Kära vänner, ett nöje för mig att få prata till er här idag, den här påsksöndagen. Det är en annorlunda tid som vi lever i när vi har de online-gudstjänsterna och vi hoppas att vi kan fortsätta kommunicera till er som vi har gjort förut och hoppas att vi snart ska få se er igen. Ni är ju som församling väldigt kära för oss och vi önskar att alla församlingsmedlemmarna så tillsammans ska kunna få spendera tid. Och vi är ju mitt i påsktider som vi alla så väl vet. Påskfirandet ser ju annorlunda ut än det brukar, men dock är vi i påsktider. Men vi är också inne i andra tider. Mest kanske på tapeten är det här globala coronakrisen, eller vad man ska kalla den för. Men det finns ju förstås andra saker i människors liv också, förutom den här coronagrejen. Och tyvärr så fortsätter vi oberoende av corona eller inte att kämpa med de här sakerna. Och det kan ju handla om sjukdom, ensamhet, arbetslöshet eller vad som helst egentligen. Och det kan ju till och med kännas hopplöst. Det vet vi alla. Och i de här tiderna av hopplöshet så tycker jag och jag vet att det är helt avgörande att vi lägger vårt hopp i Jesu händer. I rätt händer helt enkelt. Och det som är avgörande tycker jag att det finns en Gud. Vår Gud. Och det här, vår Gud, han lovar oss hopp. Vem annan kan egentligen göra det? Vem annan har gjort det sedan tidernas begynnelse? Ingen annan, endast vår Gud. Han kan genom sin ovillkorliga kärlek visa vägen för oss. Vägen till en inre frid och hopp. Och vi har ju talat mycket om hopp den här senaste tiden och det är jätteviktigt. Och vi har egentligen talat om att hitta Guds frid in i en tid som den här. Och visst är det viktigt att vi får gå och lägga vårt hopp i Jesu händer. Och det är viktigt att hitta en frid in i våra liv. Vi läser från Jeremia 29 och 11. Då står det: jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens. För att ge er en framtid och ett hopp. Gud vill att vi ska vara fyllda av fridens tankar. Att dessa fridens tankar, får ge oss en framtid och ett hopp. Att vi får bära en framtidstro. En tro som bär oss igenom svåra tider. Och fast det är viktigt att vi finner friden i de situationer som vi står i. Så är det också viktigt att vi har en tro på framtiden. En framtidstro som är baserad på Jesus. Romarbrevet 8, 24-25 så kan vi läsa: i hoppet är vi frälsta, men ett hopp som man ser uppfyllt är inte längre något hopp. Vem hoppas på det han redan ser? Men om vi hoppas på det vi inte ser så väntar vi uthålligt. Vi väntar alltså på framtiden som ska föra med sig härligheten. Den härlighet som ska visas för oss och som ska bli vår. Härligheten som ska visas för oss och som ska bli vår. Och fast jo, det kan se jättetufft ut ibland. Så vad kan då bära oss över stock och sten? Jo, en framtidstro. Och var hittar vi den här tron? Tror ni? Jo, i Guds löften. Som det står om i Bibeln. I det Guds verk som vi får uppleva i våra egna liv. Och i våra medmänniskors liv. Och i det budskapet om kärlek som vi kan uppleva genom Jesus Kristus. Men också genom våra medmänniskors gärningar. Är det inte just i en sån här tid som den här. Som vi får ta hand om och hålla om varandra. Att stödja varandra. Och tala om ett budskap om hopp och framtidstro. Vi är ju som sagt mitten i påsktid. Och påsken innehåller flera olika element. Vi får komma ihåg att ta del av Jesu lidande. Hans död på korset. Och framförallt att han vann över döden. Uppstod igen. Jesus levde ju på jorden för att hämta glädje. Och bli ett ljus i vår värld. Han blev sänd av Gud för att förgöra den onde och hans verk
och tog på sig våra synder i sin död för att vi ska få leva fria och gemenskap med Gud. Och som det står i Johannes evangeliet så blev ordet, alltså Jesus, till människa och bodde bland oss och fick, och genom honom fick vi se Guds härlighet. Den som Guds son Jesus gör fri, han eller hon är verkligen fri. Genom Jesu uppståndelse på påsksöndagen så får vi ta del av ett tecken på den kraft som Gud har. Gud, han uppväckte Jesus från de döda för att vi skulle lära känna Jesus och kraften i hans uppståndelse och dela hans lidande genom att bli lik honom i en död som hans. Att vi får leva i hoppet över att få dela hans uppståndelse. Genom Jesus får vi leva i frihet för synden, genom Guds nåd given i kärlek i evighet. Då Jesus blev korsfäst och dog, då tappade hans efterföljare hoppet. Och de blev missmodiga. De hade inte förstått Jesus då han förklarade för dem om Guds plan. För honom och för mänskligheten. Lärjungarna, de var både rädda och det steg upp tvivel i deras hjärta. Och då de sett hur han åt sen efter att han blev uppstånden. Då de sett hur han åt och de kunde se sår av spikarna i hans kropp. Och han hade öppnat deras sinne genom att undervisa dem. Då fylldes de av glädje och fylldes av framtidshopp. Är det ganska lika med oss? I situationer där som livet sparkar oss hårdare än vi själva tycker att vi är värda, kan vi börja fråga oss själva att varför? Varför behöver det här hända just mig och varför just nu? I de situationerna kan det vara lätt att bli missmodig och tappa hoppet, precis som Jesu efterföljare. Jag har själv varit i de här situationerna flera gånger i mitt liv, som säkert du också. Situationer där jag frågar mig själv att varför måste det här ske? Varför händer det just åt mig? Vad har jag gjort för fel? Och så vidare. I de situationerna så är det lätt att börja söka fel och söka skyldiga hos andra, i andra. Söka fel i andra människor. Och till och med Gud kan man söka, beskylla. Och det är inte alltid så lätt att hitta någon framtidstro. För att inte tala om en frid. Idag är jag tacksam för att jag har min tro. En tro på ett högre syfte, omsorg och kärlek. Jag är tacksam för att jag har haft människor runt mig som hjälpt mig att öppna mitt sinne och hålla min blick fokuserad på vad som är rätt och sanning. Vem jag är oberoende av omständigheter. Jag är tacksam för att jag har lyckats bibehålla min egen framtidstro. Varför? Jo, inte för att jag är stark, utan för att jag tror på en Jesus som är stark. Jag är tacksam över att jag har kommit ifrån tanken där på jag måste vara stark. Jag är glad för att jag har kommit ifrån den tanken, för att jag måste vara så stark att jag klarar mig själv. För jag får vila min själ i min faders trygga armar. Jag behöver inte själv vara stark. Så vad är tro för någonting? Jo, det är den trygga vissheten om att någonting som vi önskar också kommer att hända. Det är en övertygelse om att det som vi hoppas på verkligen väntar oss. Även om vi inte kanske kan se det framför oss just nu i stunden. Man kan inte få Guds välsignelse utan att tro och lita på honom. Den som vill komma till Gud måste tro att Gud finns. Och han belönar dem som verkligen söker honom. Ta hand om varandra så att ingen går miste om Guds rika välsignelse. Undervisa varandra så att vi håller våra sinnen öppna. Se till att ingen bitterhet slår rot bland er. För där den växer upp orsakar den bara svårigheter och skadar många i deras andliga liv. Vet du, var du än finns idag så finns det hopp för dig. Det finns framtidstro för dig. Den tron är grundad i vår tro på Jesus Kristus.
Jesus som getts till oss tack vare Guds kärlek. En kärlek som getts till oss genom Guds nåd. En nåd som förvandlar liv, också ditt liv. En nåd som leder till förlåtelse och upprättelse. Som leder till frid, alltså till relationen mellan dig och Gud. Och har du inte ännu gett Jesus en chans i ditt liv, så uppmuntrar dig att ta den chansen. Ta ett steg i ditt liv mot ett liv i trygghet och frid, även mitt i stormen. Då kan du säga att du har frid i din själ. Vi ska ännu läsa på Hebreerbrevet 13, 20-21. Fridens Gud har i kraft att ett evigt förbundsblod fört fårens stora herde, vår Herre Jesus, upp från de döda. Må han fullkomna er i allt gott så att ni gör hans vilja, och må han verka i oss, och må han verka i oss det som behagar honom genom Jesus Kristus. Hans är äran och evighetens evighet. Amen. Tack Jesus, jag får bara välsigna alla som har lyssnat till det här idag, Herre. Tack att jag får be för var och en, och jag får be om en tro och ett framtidshopp in i varje liv. I Jesu namn. Amen.